wouldn't let you go if you left me. Hej allihopa! Idag har jag med mig Ada här och yes. Vi tänkte göra en mukbang med en avokado, thanks! Avokado och hon äter nudlar och så lite smoothie. Och då kommer jag tro att jag är värsta snål, bara du får så lite jävs här mycket. Men hon sa att hon inte ville ha smoothie först. Ja, jag har faktiskt här en extra. Jag tänkte att vi kunde prata om, för att du är en väldigt stark människa. Och jag är en väldigt svag människa. Och nu menar jag inte så här att lyfta mig. Du visar dina känslor och ger dig väldigt särligt. Ja, förlåter väldigt lätt och så. Och du är tvärtom. Mm. Du går vidare väldigt lätt och du är väldigt driv. Men du... Om skulle en kille dumpa oss, så skulle jag vara ledsen för det typ 2 år. Och du skulle typ... 2 timmar. 2 timmar, ja. Två minuter. Jag blir sen för så små saker typ, men... Ja! I och för sig. Ni kommer märka det att jag säger väldigt ofta i och för sig nu på tiden. Jag tycker det är bra vad som är, alltså inte så här har känslor. Ja, alltså det är verkligen, du är min förebild. Jag vill bli sån, alltså jag önskar jag inte brydde mig så mycket om saker, men det gör jag. Fuck. Ibland kan det vara tråkigt, alltså du blir, när du blir glad, då blir du super, super glad. Ja, i och för sig. Kan du berätta något kul? Ja, ska vi berätta? Ja, vi berättar en rolig grej. Nu är det ju när vi har ätit, men det är Launa. Vi säger inte att det var för 2 veckor sedan, vi säger att det var ett halvår sedan. Alltså jag kan ju börja med att säga att jag och Isabel, jag hade haft skitont i magen, alltså hela dagen. Jag hade gått runt och klagat på det och Isabel för mig. Vad trevligt att sitta och äta och prata om det här, men det är roligt, okej? Okay? Isabel följde med mig på toa och sen så hon bara, nej men vi åker till Ica och köper lite choklad och går på en picknick. Ja, nu kan du ta resten. Ja. Så vi gick då till Ica, köpte choklad och gick, vandrade omkring lite för att hitta något ställe och sätta oss och äta någonting på. Men vi hittade typ inget, så vi runt och letade i skogen. Mm. Och så kommer det värsta som kan hända. Adas ex kommer där. Och hans nya tjej. Och hans nya fucking tjej. Kommer när jag går där osminkad med Nika-kassa och myskläder. Och då tänkte vi bara, alltså vi såg verkligen ut som skit. Alltså, vi var så fula. Alltså, Ada kan inte visa sig så där för sin ex och hans nya tjej. Så vi sprang in i skogen och gömde oss. Där standard, var helt normalt. Och de åkte förbi. Och när vi satt där i skogen då, nu får du berätta. Alltså det är så pinsamt. Det är kul. Alltså det händer alltså, alla. Ni får inte döma mig. Okej, okay, okej. Okay. Så säger jag till. Vad fan vad ont i magen. Jag var så vill jag klara inte av det längre. Så jag satte mig typ på att vila. Alltså, på en stopp. Alltså det var mitt i skogen verkligen. Alltså. Och jag satte mig ner och bara, fan vad ont i magen. Hon bara kollar på mig bara. Isabel, jag har skett ner mig. Alltså, jag kunde alltså verkligen, in that moment, I knew I fucked up. Och så satt vi där och Isabel och jag, alltså det var ju väldigt kul, alltså det var en väldigt rolig situation. Så ja, alltså det hände ju alla, så vi skrattade ju bara. Jag kan ju inte gå. Och nu spottar vi på maten. Det får du ju klippa. Vad nu gör det? Jag vill inte vara upp kanske. Och sen när jag inte var upp där så skit i ner mig. Jag kan ju inte gå tillbaka nu när jag skit i ner mig. Liksom, när jag skit ner. Vi såg mig för mitt ex och liksom allihopa som vi satt där i skogen och väntade. En och en halv timme och väntade tills de då skulle åka förbi och åka hem. Men de kom aldrig, så då tänkte jag, men de måste ju tagit någon annan väg hem. Och när jag hade väntat i 1,5 timme, alltså jag skojar inte. Vad händer? Ja, då kommer de. Ja, när vi väl går därifrån, då kommer de tillbaka. Och Ada bara... Det var inte så att hon liksom låtsades med ingenting. Hon verkligen bara, täck mig! Täck mig! Jag dör nu.
krus i halsen. Det är bra. Sen så ringde vi vår andra bästa vän Klara och berättade om den här lilla olyckan. Och hon var ute på en promenad, vet inte fan varför, men alltså hon kom till oss. Och jag bara, snälla, snälla Klara, för jag lånade dina byxor. Hon bara, nej, jag bara, men snälla, och sen så fick jag låna hennes byxor. Och true kom, friend! Och sen så åkte vi hem och så var det slut med det. På bussen luktade det inte så gott. Vad gör vi om ditt ex kollar på den här? Hello. Jag fattar ju att det här händer alla liksom. Okej, kanske inte alla men. Nej, men det var olika. Ja. Och det var fett kul för det, hon fick mig att skratta väldigt mycket. För jag skrattade jävligt. Jag har aldrig skrattat så mycket.